Jag ska gå igenom hur vi genererar labbar och hur vi testkör dem och hur de ser ut, helt enkelt. Vi i detta fallet är Python-kursen, så vi står i Pythons katalog. Vi använder kommando dbweb create och sen så vilken labb vi vill ha. Och vi börjar förslagsvis med labb 1. Så, här ser vi var den hamnar. I mi, komma 01 och labb 1. Då går vi dit. I atom, mi, komma 01 och labb 1. Och här har vi filerna. Den vi ska jobba i, den heter answer.py. Så vi klickar på den. Överst i denna så är det lite information om vilken kurs det är, vilken labb det är, vilken version av labben det är och vem som har skapat den. Och har vi en unik nyckel som kan användas vid felsökning. Då kan man återskapa precis samma labb då. Vi scrollar ner lite grann. Och så ser vi allt som är kommenterat här. Det är instruktionerna. Och de hittar ni också i instruction.html. Kan visa hur den ser ut faktiskt. CDMI. COMM01. Labbet. Så startar ni Google. Och den heter instruction.html. Så här ser den ut. Det är samma text, fast lite mer lättläst. Så vill man så kan man bara öppna den filen och titta på istället. Ser man hur många poäng de är värda av de olika. Det är extra uppgifter här längst ner som är värda 3 poäng styck. Och hur poängen funkar, det ska jag berätta strax. Vi provar att lösa en uppgift här. Man börjar uppifrån och läsa instruktionerna och till slut så hamnar vi då på exercise 1.1. Vi ska skapa en variabel som heter num1 och ge den ett värde av 26. Då gör vi precis som det står. num1 är lika med 26. Och vad ska vi göra sen då? Sen ska vi svara med värdet på den. Skriv koden nedan och lägg svaret i variabeln answer. Här har vi answer. Vi ska lägga svaret här så vi kastar bort den här strängen som ligger där nu. Och så svarar vi med num1. För att testa detta sen så går vi tillbaka till terminalen. Och så kör vi filen med Python 3. Answer.py. Så ser det ut då. Här listas alla frågorna. Och 1.1, den blev korrekt. Vi svarade 26. Och det är precis vad värdet är. Här nere sen så har vi status. Totalt antal frågor och hur många vi har svarat rätt på och hur många vi har svarat fel på. Och sen hur många vi inte har gjort. Och poängen då, de har vi här. För att klara sig på den här labben så måste man ha 10 poäng minst. För att få Pass with Distinction så måste man ha 16 poäng. Och ni såg innan att längst ner så fanns det extra uppgifter som är värda 3 poäng. Vill man så gör man dem och sen lite färre utav de vanliga. De är svårare och man gör som man vill. Vi går vidare till nästa 1.2. Och här ska vi skapa en variabel till som heter num2. Då gör vi det. num2 och den ska ha värdet 31. Sen ska vi skapa en tredje variabel som kallas result. Och den ska ha summan av de två första variablerna. num1 plus num2. Vi byter ut svaret här. Ploff och så sätter vi result där istället. Och så kan vi köra uppåt. Köra labben igen. Enter. Och nu har vi svarat på 2 stycken. Och vi har skrapat ihop 2 poäng. Om man svarar fel. Om vi råkar skriva fel här. Och har 35 istället. Så kör vi den. Och då får vi fail istället.
Och då får vi också vad vi har svarat. Vi svarade 61 av klassen int. Om man sitter med ett svårt problem och man verkligen inte kan lösa det, så går man ner hit och ändrar false till true, så får man en hint. Jag kan visa hur det ser ut. Vi kör labben igen. Det dyker upp en hint. Rätt svar ska vara 57 och av klassen int, eller typen int. I detta fallet är det ganska lätt att fixa. Den skulle vara... lätt säga, vad skulle den vara? 31 gram. Och så kör vi labben igen. Och så blir det rätt och hinten försvinner. Så skulle ni fastna någon gång vid att kanske svaret ser rätt ut, så kolla hinten också så att det är rätt typ. Så att det inte är double eller float och int och så. Ett tips. Du har det hela. Lycka till!